Am my face up and my eyes down. Shorty, now you know what this is like now. Now I got a big drop top and I'm rolling. And I told my girl I'ma be up till the morning. Feeling like I'm. Alright allihopa, välkommen till en ny dag, en ny video, jag vet inte vad jag ska säga. Välkommen hit, kul att ha här uppe som fucking dunder. Måste ju starta dagen med lite drinkers. Okej, jag tänker att vi tar en limon till mig. Kasper får en guldig, jättegod. Till vad vill du ha? En limon tror jag. Och så tar vi en, det blir jättebra, det här tar det jättebra. Och med det sagt så välkommen till en ny video på kanalen. Kul att ha här uppe som fucking dunder, tjena pling plong. Grejen är ju, idag ska Samuel V2 dra sin första runda på Systembolaget. Jag har aldrig gjort det i hela mitt liv. Jag fyller 20 den 17 mars och idag är det typ så här, vad är det, 25 maj. Så det har gått liksom över 2 månader sedan jag fyllde 20. Och de flesta brukar dra till systemet samma dag de fyller år. Jag har liksom inte ens dragit dit på 2 månader. Idag blir det första gången jag drar till Systembolaget någonsin. Jag tänker typ att ni kan följa med på en runda. Så ska vi se vad det handlar. Jag har liksom aldrig köpt någonting där. Så nej, det kommer bli kul. Jag tror det kan bli intressant vad jag handlar i första runda. Så let's roll. Nu ska vi möta boys helt enkelt. Häng med. Folk måste hata oss här inne alltså. Den här är till dig. Snälla bara testa. Är det brickbrillorna på eller vad händer? Det är Jägermeister-brillorna. Ja. Jag kanske skulle ha sagt det, den är över 1 år gammal, vilket för över 1 år sedan. Ja, men jag tänkte, det smakar ju typ, alltså smakar ju skit. Knullar det alltså. Vad är det vi ska handla? Är det en shopping? Alltså det här är väl som en haul kan man säga som det kommer bli. Alltså det är 2-3 kundvagnar som ska fyllas. Och kan jag, det är 18 plus på det här. Ja. Så ni som är under 18, ni borde stänga av nu för nu kommer det eskalera. Vänta, men hon står i kassan och stirrar ut mitt liv. Den är bra ju. Men Bacardi ligger här bak. Bjager. Men jag känner att jag är snart klar. Jag har lite kvar att hämta. Alltså jag känner någonstans att jag ska toucha den här linjen. Här ska jag toucha linjen. Ska vi bara gå ut och köra varsin Jockeyboy? Ja, men Arboga 10,2. Jag köper lite allt möjligt som ser kul ut. 10,2. Och det här är inte för nöje, det här är för skojs skull. Som Samuel säger. Skojs skull. Kör. Alltså, det är sjukt. Ja, men sådär, då har vi tagit vår runda. Det slutade upp med lite mer än vi hade förväntat oss. Det var ju som en buffé där inne kan man säga. Det var ju plockgodis. Och det hamnade på lite mer än vad vi förväntade oss också. Nej, vad kom vi? Vi kom över nästan, med allt som allt, nästan över 6000 någonting. Alltså ni hörde hans ton i rösten. Jag tror vi landade på 7 någonting. Ja, vi Daniel, visa ditt lägg så kan. Vi landade på 7 och vår plan var 3. Cornelis, du är dum i huvudet. Jag gick in, jag bara okej, kör grabb. Jag kommer på det samtidigt som jag pratade i telefon och jag bara. Bara lägger på. Åh, nej! Liksom, så här, han glider in på systemet där och bara tjär grabbar när vi står vid bärsen och allting. Är det bra eller? Jag bara grabbar, han är inte 20. Han är inte 20. De håller på att gissa här. 3K. Har ni köpt den? Ja, vad tror ni? 3K. Okej. 3 och 2. 2 och 9. Ja, vi landar strax över 7. 7000. 7 lag. Hej då! Oh my god. Sen så dammade vi på en sån här liten racke också. Det är ju den här herren som tar studenten som vi ska fira. Ja, men 7000. Ska vi döda mig eller? Vi dödar varandra tänker jag. Men nu har jag gjort min första runda på systemet. Och det kändes bra i själen. Blev väl äggad, självklart. Jag försökte se stort med min bicka och linnet. Men det gick inte hem ändå. Och så han i kassan och han bara. Så bara kolla en läget. Så bara. Men sen in, alltså när vi var där inne. Alltså det var riktigt så här spycam. För att vi glider in. Alltså innan vi ska glida in. Så står en riktig jävla. Alltså Ulla Karin i kassan. Och hon lägger den här på mig. Hon bara. Det var det, det var exakt det. Och jag står där, jag började sätta sig, jag bara, ta ner kameran. Så står vi där inne så bara, alltså vi ska ta lite vodka nu. Och så bara, smackar vi upp typ 11 flarret. Och sen när vi ska gå och betala så ser hon i kassan, hon lägger den här, hon bara, blipp, blipp, och så bara. Du kan ta bort. Det här är en kebabsallad, det låter helt sjukt. Jag ska bara dra på lite lightning här, en sek. Alla andra här käka burgers. Burgers for the boys. Den här var dock vild. Den här ser helt sjuk ut. Det är så kul. Det är chipset ska vi säga. Vad fan tog de en kebab? Oh, jävlar. Ja, jävligt. Soft tacos. Ja, det är satt pommes. Kanin. Lite kaninmat. Vi är på BAP förresten, för er som inte förstod det. Vart är vi annars? Det finns inget annat ställe du drar till. Så för er som vill äta mat, kom till BAP. Allt annat har sänkt. Jag lovar. Filmar sig efter videon, så han bara. Det var riktigt bra. Månadens sallad, kung konung.
Det är dunderväder idag, alltså extremt dunderväder. Nu vet inte det riktigt. Jag önskar man kunde känna solen genom kameran, men det kan man inte. Jag tror det är så här 20 grader någonting. Det är fett varmt, jag borde inte ens ha på mig linne. Men jag lägger det solet här till klockan 9:30 i morse. Ja, Samuel V2 gick upp tidigt, trodde det inte var. Daniel här, behind the camera. Tjena. Det är nog Sveriges absolut finaste dag hittills. I alla fall i Stockholm om jag ska vara helt ärlig. Så det sa jag i förra videon också. Så vi softar bara lite. Vi tänkte åka lite fiddy. Det är alltid kul. Åka barfota liksom. Jag testar göra det. Åka barfota. Nu kommer folk kommentera. Bara, du är dum huvud som gör det. Hur fan tänker du? Och bla bla bla. Åh fan. Fiddy barfota. Nu jävlar blir det hate i kommentarsfältet. Utan hjälp. Det här tar vi inte med. Gör inte det hemma. Och absolut inte någon annanstans heller. Ni kanske såg en kille som försvann på en fiddy just nu. Jag vill bara säga det att han går på gym. Det är kul, men gör inte det här. Barfota, det var lite småläskigt, ska inte ljuga. Vad hade hänt om jag hade ramlat nu? Då hade inte jag varit här. Nej, men som sagt, det är fin dag. Solen skiner. Just det, jag var ju på systemet igår och handlade första gången. Jag tänkte vi skulle göra en liten hal, haul, hål. Hur fan säger man det ordet? Är det hål? Vi kallar det hål. Vi skulle göra ett hål. Grejen är, jag har bara lite av grejerna hemma. Sen tog typ Kasper med sig allt hem. Men jag kommer göra en video när vi, en liten snutt, ett inslag från när vi använder all den här alkoholen. Så ni får se vad det kommer vara till för. Så då får ni se det då helt enkelt. Annars vi softar här. Det är skönt att bara kunna gå in här och sätta sig. Vi drar lite music. Jag livestreamade här igår. Och jag streamade här om dagen också. Twitch.tv/sambojito. Gå in och följ mig och kolla på mina streams. Jag är live varannan dag. Många som har frågat om Samuel, hur gör du här? Det kan bli inbrott här hur lätt som helst och så vidare. Din dator står här. Vad gör du? What the fuck? Grejen är att jag tar upp datorn. Alltså när jag inte sitter här. Och jag sitter inte här och spelar hela tiden. Eller har min dator. Det är egentligen den som är kvar här i typ soffan och typ en pall här liksom. Det är väl ingen som bryr sig om den egentligen. Folk tror att jag bor här, att jag har flyttat hit. Det gör jag inte egentligen. Alltså så här, jag är ju bara, alltså det här är som ett gästhus, en gäststuga. Jag ska bara sänka lite. Det här är liksom till för typ när polare kommer över. Man kan hänga här istället för typ uppe i huset. Jag bor fortfarande hemma, jag sover uppe i mitt rum. Jag sover inte här, jag har inte gjort det än. Det kanske blir att man sover över här någon gång när man sitter uppe länge med datorn här, gibbar jag vet inte. Men annars är det typ till för polare som kommer över som ett gästhusstuga. Det är soft som fan att hänga i och så är det med det. Och sen är det många som tror att jag har köpt det här. Och det har jag inte. Det här är ett samarbete med Friggebox som jag har. Jag kommer lämna länk till deras sida i beskrivningen. Och de kör en jävligt schysst kampanj just nu också. Så ni kan kika på. Jag kommer länka den högst upp i beskrivningen. Så kika in den om ni är sugna på en sån här. Det är folk som har skrivit mig fett mycket. Bara hej, jag verkar fett nice den här boxen. Vart får man ta på den och så vidare. Så jag lämnar en länk i beskrivningen. Många föräldrar har skrivit till mig också. Och sagt att det här var fett nice. För det går så snabbt att få och leverera så vidare. Så det är riktigt nice. Så då fick ni lite mer info om det. By the way, kolla det här Daniel. Det här tror man bara är ett bord. Vänta, va? Det här är en bargrej. Så här är liksom ett bord servera. Och här ska man fylla med is och lägga flaskor i. Så det här är ett barbord egentligen. Eller lite basic. Den är ganska basic. Vart fick du den här ifrån? Morsan köpte den igår faktiskt. Kom hem med den. Nej, det är det som händer då. Så vi softar mest bara. Försöker fånga tärnen helt enkelt. Och om, vad är det, 8 dagar då är min diet slut och jävlar. Alltså, ja, jag ser faktiskt att köra min bil. Jag brukar inte göra det, men idag kör jag min bil. För idag är vi på väg till en biltvätt. Och det låter ganska tråkigt kanske, men den här biltvätten ska vara typ så här next level shit. Jag har aldrig varit här. Det är Daniel behind the camera igen som... Hej. Det är Daniels polare som har någon biltvätt grej, väldigt ny startup, nyöppnad. Och de tvättar bilar. Min bil är väldigt skitig, alltså extremt skitig. Både utvändigt och invändigt. Det var väldigt länge sedan jag tvättade den. Så jag tänker att det kan vara nice, dra dit. Kolla vad han gör med min bil och hur han fräschar upp den och så vidare. Så den behövs verkligen, alltså en riktig rekon. Nej, det säger man inte. Eller säger man det? Vi får se hur det ser ut. Jag tänker att ja, vi är dit och vi ska dit helt enkelt. Och det är, vart ligger det någonstans? Det ligger nästan i Södertälje, Salem. Ja, så det är en bit dit, eller det är typ så här 20 minuter därifrån. Jag säger det, vi syns när vi är där. Och jag kör min egna bil. Det är ganska rare special item, men vet du vad, det händer. Folk tror att jag blivit av mitt körkort, men nej. Nej, jag har fortfarande körkort. All right, bara att jag tycker det är jobbigt att köra långa sträckor. Men sån är jag. Yo man. Boys,
Är det bra eller? Det är bra själv då. Det är fint, det är fint. Är det bra eller? Hur känns det då? Det är fint, det är fint. Är det här pärlan eller? Ja det är det. Inte, den är ganska, eller jävligt skitig. Jag har inte tvättat den på kanske en halv, två månader. Det är så va? Alltså inne i bilen, du vet så här, det är så mycket nockofläckar. Jag fattar. Så här vita fläckar. Det är jävligt mycket sånt skit. Jag har en massa, jag kan plocka ut typ alla så här jävla kvitton och burkar. Ingen stress, ingen stress. Och sånt också. Jag får anta att man gör en inredning. Ja, ja. Så, ja, ja. Så vart befinner vi oss någonstans? Salem. Okej, jag har aldrig varit här. Och, men all right, så det här är typ ett nyöppnat, en nyöppnad grej du har. Exakt, det är rekondfirma. Så jag håller på mycket med polering, rekonditionering, sen biltvätt och sånt där också. Okej, okay. Jag såg ju på din Instagram, du har ju så här lite Ferrari och grejer. Ja, exakt. Feta bilar har varit här. Tack så mycket. Men du gör typ så här polering och sånt också? Ja, självklart. Så det är allt möjligt? Ja, ja. Ja, men vad tycker du? Är den behövs en tvätt eller? Det behövs en rejäl tvätt, man ska veta. Ja, både alltså, in och ut. Ja, både in och ut, jag säger också, det är helt, alltså, kolla här. Ja, alltså, insidan här. Det är riktigt. När fan tvättade du den sist? Nej, det var kanske, jag tvättade senast för typ en och halv, två månader sen typ. Ja, det var så pass. Ja, så det är ett tag sen. Ja. Och sen, här bak är det väl, ja men du, ja men det är grisigt liksom. Ja, ja. Det är det. Och det, folk dricker ju Nocco så här varje dag. Du, när det splashar ja, exakt. Så här, sen torkar det in. Det blir så här vita fläckar, det ligger överallt och det är så här. Ja, vi får bort det. Ja, det är bara onajs. Vi löser det, vi löser det. Och vad fan, alltså kolla här. Kolla, alltså kolla här. Nej, nej. Du kommer repa det, jag äter det där. Nej, repa? Ja, jag kommer repa. Kan du bli repa om jag gör så där? För det är smutsigt, samtidigt som du gör det så kan du repa upp det för att så lätt okay. Jag behöver. Ja, du kan det, så jag löser det. Vi drar lite nice footage på det här. Vi kör lite b-rolls, lite musik och så vidare. Så får vi se hur det ser ut nu. Men så här ser det ut nu, vi kan filma lite. Lite fågelskit och allt möjligt mysigt här. Okej, okay. G-Wiz got it. Yeah, hey, yo, Ren. Yeah, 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 yeah. Plenty of people, pray you don't let them deceive you. They come around when they need you, won't make a sound when they leave you. I had to fight to get freedom, had to escape all the evil. This life ain't nothing to breeze through, no matter what, gotta be true. I gotta be true. I know how to spot an enemy. Yeah, Dolce & Gabbana, Fendi and Prada. I got the guay, yeah, you ain't got nada. I wear the sauna that you desire. Said I'm a blow and they call me a liar. Dolce & Gabbana, Fendi and Prada. I got the guay, yeah, you ain't got nada. I wear the sauna that you desire. Said I'm a blow and they call me a liar. 2020 going on, how we finna be a star? Yeah, I'm gonna have a milli before I can drive a car. They all say congrats, I ain't even come far. And I swear this the year that I stop popping bars. Alexander McQueen, sugar bomb in a jeans. This one off-white Gucci, Louis Supreme. It's too good to be true, like I live in a dream. It's the Henny with lean, just to guess up his tongue. Så fan, du gjorde ett jävligt bra jobb, måste jag säga. Jäkligt bra jobb. Alltså, jag vet inte, alltså, kolla in här. Det luktar och det ser ut som nytt. Alltså, nej, jag skojar inte alltså. Och jag har bråttom nu, jag måste dra. Så det är därför, men du sa att du hade kunnat gjort det bättre. Ja, ja. Fast det här, jag tyckte det blev 10 av 10. Okay. Alltså, kolla bara runt här nu. Dra lite en slide här liksom. Ja, du är jävligt fresh. Kom och spegla så här. Tack som fan. Tusen tack. Jag länkar hans Instagram i beskrivningen. Kan du kika där om du vill komma hit och... Vad kan man göra här? Allt möjligt. Kan jag vad du vill. Rekon, polering, biltvätt. Vi löser det. Vi löser det. Dunder. Det är så pin alltså. Det är så pin. Jag har mitt sista läkarbesök här nu. Jag har varit gått här liksom i... Vad är det? 5 månader nu, och jävlar det blåst. Och jag kommer liksom nästan 30 minuter för sent. Är det lik mig? Ja, det är lik mig tyvärr alltså. Grejen är, jag har gått hos en hudläkare nu sen i slutet av januari och tagit så här stark aknemedicin igen. Där det är andra gången jag har gått på det då. Jag går på så här koller varje månad ungefär. Och så går jag och får göra så här blodprov för att kolla min levervärde och så vidare. Så jag har gjort det här nu i, sen var det 1 februari tror jag. Och nu är jag klar. Egentligen ska det här pågå i typ 7-8 månader, sån här grej. Men jag har tagit det i typ 3,5 månad. Så det har jag gjort, och när man tar den här aknemedicinen så torkar det ut hela huden. Alltså man får extremt torra läppar, torra armar. Alltså man får liksom såna här, och ni ser det här. Så man får
Jag har fått väldigt mycket såna här eksem och mina läppar har varit jättetorra och folk har frågat mig bara, dina läppar är jätteglansiga, dina läppar är jättetorra. Det är såhär, jag alltid måste smörja mig och grejer. Så jag är jättelätt att få akne, alltså extremt lätt, speciellt om jag käkar skit och grejer. Så därför har jag tagit de här tabletterna. De har hjälpt ganska bra nu, men de har inte hjälpt till 100%. Men det är för att jag inte har tagit en hel kur, jag har tagit en halv kur bara, för jag började liksom, ja, i februari. Och man ska helst inte ta dem under sommaren. När man tar med tabletterna man är väldigt känslig mot solljus, så man får liksom inte ligga och pressa ut i solen när man tar tabletterna, för man kan liksom bränna sönder huden jätteenkelt. Så nu när det börjar bli varmt ute och så vidare, så måste jag sluta med tabletterna. Eventuellt kommer jag hoppa på dem nu igen till hösten slash vintern om det blir sämre. Nu är jag klar för tillfället, det känns skönt. Och när man tar med tabletterna får man inte dricka alkohol och lite andra grejer. Så det är därför jag inte kunde dricka alkohol. Det har jag inte tänkt göra ändå egentligen nu på väldigt länge. Så nu hade mitt sista besök här och jag kom 30 minuter sent. Det var lite tråkigt. Jag smsade till henne också när jag var på väg så här dit. Jag bara, tja, sitter i bilkö, jag kommer komma typ en kvart sent. Förlåt, typ, och bla bla. Jag fick svaret, ok. Men det var lall. Det är hamburgarens dag idag. Jag är på diet, jag bara käkar frukost idag. Klockan är 16.00. Jag funtar på om vi ska där hem och göra någon diet specialburgare till mig. Men typ Daniel, du och Theo får köra en riktig varsin gris igen då, för ni är inte på diet. Det låter bra. Det låter jävligt bra. Ja, vi drömmer till mig och grillar. Det är fucking hamburgardag då, vi måste fira det, what the fuck. Direkt när vi kommer in på kok. Vad blir det, 12 spänn? Nej, det är 22 spänn. 23 spänn. Vi tar två sådana här. Jag ska inte ha de här, det är 300 kals per bröd, vilket är jävligt onajst. Det är det att jag kommer göra en riktig vego-burgare, inte vego, grönburgare. Tomater, jättebra. Salen stor, kolla kalorierna. Ja, det här är ändå rätt okej. Hur mycket gram är den här? 200. Så det är 200 kals i hela. Den är rätt bra, vi kör en tzatziki-burk. Rökt skinka för att få lite bacon-smak. Jättebra, lite kals. Det måste ju finnas någon annan krydda än salsa som har lite kals i sig. För jag kör ju salsa, men jag tror salsa kan vara gott på en burgare ändå. No joke, jag tror det kan vara det. Låt mig kolla så återkommer jag. Vi har kollat på väldigt mycket ketchup, såser och så vidare. Vi hittade två grejer, den här innehåller typ, den här är ganska låg kalori. Sen hittade vi den här också som har 50 kalorier per 100 gram. Och det är en vitlöksdressing. Och det kan vara jäkligt kul att se det. Så vi kör det och kollar hur det smakar att börja. Det ska bli, vad är det här för någonting? Pain 100%, 100% natural. Den ser inte så nätig ut om du frågar mig. 60 kal per 100 gram, ska jag köpa? Nej. Nej. Tjena, vi håller på att kolla lite kött här. Jag tänker så här, man vill ju lyxa till det om det är hamburg idag. Högrevsfärsen är ju bättre än nöten. Men jag tycker vi tar en högrev och en nöt, bara så vi har bra utbud. Slänger vi båda, vi har en bra korg, vi gör vår grej, vi går till kassan. Tjena, tjena. Blir det lite goda grejer sådär. Tänker vi göra en hål, hal, hal, ho, hal, ui. När vi är hemma. Tjena, tjena på den. Okej. Okay. Den här rackan ska ner. Grassmattan tänkte jag. Jag ska säga så här att både jag och Theo går ju på gym. Det borde synas nu tror jag. Jävlar snabbt det går. Grejen är att det byggs om lite och sådär på baksidan av huset. Så det ser ganska förjävligt ut där. Fick ett önskemål av morsan att vi skulle vara på framsidan. Och det tycker jag kan bli nice. Vi har aldrig grillat med gasolen där nere. Så blir det en premiär med det helt enkelt. Ja då, ja då. Någonting i den sidan. Sådär då, ska vi dra på gasolen om vi har någon kvar. Open. Ja. Hamburgarens dag, va? Alla fyra brännare ska igång. Sådär ja. Smäll igen locket. Vi går upp, kramar lite burgare. Sen återkommer vi när det är dags så. Flip that shit. Vi har lite högrevsfärs, vi har lite nötfärs. Vi kommer köra en blandad variant. Jag kommer köra min salladsgrej. Jag kommer göra både till Theo och till Daniel nu också lite burgers. De kommer köra hamburgbröd. En lite sköna ostar. Det är inte ikos. Vi har på Coop idag, så det har varit de här två. Vi har en chili red hot variant. Och vi har en bara hamburgerost. Vanlig variant. Vi börjar med köttet. Högrevsfärsen. Jättebra där. Plasten ska bort så. Och den här ligger på 400 gram, så tänker jag att ni är på 200 gram var där. Kör vi en split ungefär så där. Vill du köra en puck, 200 gram? Nej, kör. Två stycken 100 grammare? Ja, men kolla bröden, de är skitsmå. Okej. Alltså högrevsfärs är så mycket bättre än nöten. Ledsen att behöva säga det, men det är faktiskt sanningen. Och sanningen kan svida ibland, och det gör den. Och det är grill i varenda vlogg jag kör här på YouTube, och det är så jävla vackert. Sådär ja, nu ska vi köpa lite nöt också. Jag vet inte hur mycket det kommer behövas. Frilar bara lite här. Som sagt, klockan är 17.30. Jag har bara käkat frukost idag och en proteinbar. Så hungrig är jag, svar ja. Och vi är då tre boys. Så det blir, tänk alla får två puckar var. Kanske lite mer vill man ha, jag vet ej. En sån här skiva skinka är 12 kalorier. Smakar gott. Så jag tänker att där kommer jag lägga på i slutet. Där kan få en liten baconsmak på det hela. Vilket kan vara trevligt. Så jag kan nog köra några såna här skivor. Det är lugnt. Jag tänker att jag kör en... Tre, fyra. Ja, vi kör fyra typ. Två tomater. Det är jättebra. Glöm inte att tvätta dem innan. Sådär, sådär.
Jag är inte någon mästare på skära tomater, men något i den här stilen tycker jag får duga. Okej, okay, lite tomater där, jättefint och vackert. Nu ska vi köra på salladen. Så det här är då min hamburgerbröd, mitt hamburgerbröd. Jag kommer vika upp det så där. Det blir jättebra. Så jag tänker typ, vill du också ha sallad för din burgare? Ja, jag kanske har. Du lär ju ha två salladsblad. Ja, exakt. Man vet alla vad de här har varit med om. Sen har lite såser och så vidare, det hämtar jag sen. Nu går vi ner med köttet. Jag har lite goda grejer här också på G. Yes, mycket trevligheter. Nu känner jag mig hemma, skulle man kunna säga. Och om exakt, nej det är mindre nu, det är 6 dagar. Då får jag faktiskt käka börja med B och allt möjligt. Kom ihåg, upp och ner för att saltet är också. Kan din grill få till det där ljudet? Är min fråga till er. Kan det? Skicka till mig på Instagram DM när ni grillar på er grill. Så får jag lyssna på ert ljud. För jag tror inte någon slår mitt ljud om jag ska vara helt ärlig. Sampe vet du på Instagram by the way. Det är så jävla vackert. Hämtar lite bröd till boysen, lite skedar. Jag är så jävla allergisk, det är därför jag är så jävla snorig om ni undrar vad jag håller på med. Inget annat, det kan jag vara väldigt säker på nästan. Sådär ja. Redo att flippa de här jävlarna, vi började med den här så vi... Åh, vilken stekyta! Åh, satan i kaken alltså! Ska jag kolla? Jag lägger nästan på min skinka nu. Där kände det väldigt blodigt att vända på. 3, 2, 1, och 3, 2, 1, och tjena, tjena. Ja, det här kommer också köra. Det är ganska tjockt. Ja, det är så jävla vackert. Boys, vågar nästan säga så att jag ostar. Jag börjar redan nu. Och bröden är lite knaprigt så lägger man. Ja, vad vill du ha för ostark eller vanlig? Jag kan ta en av varje. Är det 2 var? Jag kommer inte köra någon ost. Ni på, ja, exakt. Langa på lite vinklingskvar. Hur många? Vilka vill du göra som? Vilka börjar här? Alltså, jag tar gärna. Kör vad ni vill helt ärligt. Vi börjar närma oss ett slut här och nu ska vi se hur den här jävla hamburgaren kommer bli. Det är ett jävla mysterium här. Nu kör vi. Så, vi vill då få in den någonstans i en... Den här varianten, så. Och sen får jag nästan be Theodor att lägga på en tomat först. 2 tomatskivor. En där. En där. Och sen kör lite överallt va. Det är då vitlöksdressing. Får vi se när rackaren smakar. Fy fan vidrigt. Det var bra. Det var det? Det var riktigt bra. No! Hämta skinkan för fan. Åh, vad grisigt. Mm, nu snackar vi. Du aldrig skulle stå och käka sådär och säga det. Men jag är på def, det är diet. Så får du vara en hamburgare då så är det bra. Det är en like faktiskt. Jag blev förvånad faktiskt hur gott det var. Jävlar vilken ost. Det är typ bland de bästa burgarna typ du har gjort alltså. Du tycker det? Ja, helt ärligt. Vi ska käka vidare på burgare. Vi skålar, vi bockar för hamburgarens dag. Jättekul att vi har en sån här dag i världen. Och det tycker jag vi ska fortsätta med. Gärna kanske lägga in det typ 3 gånger om året istället för en. Så syns vi sen. Nu ska vi käka. Hej. Feeling like I'm 2-3 cause you know I'm zoning. Shawty, I don't